Magnus Eriksson är en av dem som står vid bollen. Där är också Kevin Walker. Elliot Check har tagit lite längre distans. Magnus Eriksson kliver fram, skjuter! Flyt här Magnus Eriksson på vägen fram. Så tar den på en spelare. Och den går in i mål bakom Johan Wieland. Här kommer frisparken igen. Pang Magnus Eriksson. Via MFF-are och in i mål. 1-0 Djurgården. Han får till en bra träff redan. Det ser man tidigt hur den sticker iväg. Men det är klart att touchen där den ställer Johan Wieland totalt. Så försökte MFF dra igång spelet tidigt. Innehavsspel. Ja, det är viktigt att man får igång Christiansen och aktiverar honom och Wolf Ekrem. Kanske mest kreativa spelare. Här är Olunga. Han springer sig alldeles fri. Michael Olunga ensam med målvakten. Gör mål! 2-0 för Djurgården! Sjätte målet för säsongen för Michael Olunga, den formstarka anfallaren som bara stjäl bollen av MFFs backlinje och är hur kall som helst när den rullar in. 2-0 för Djurgården bakom Johan Wieland. Ett felbeslut från Arnason och sen så Olunga snappar upp bollen och springer faktiskt ifrån både Rasmus Bengtsson och Arnason och placerar den iskallt förbi Wieland. Det är inte alltid man ser hur snabb Olunga är, men här ser man med boll, här går det undan. Ja, det är imponerande, han tar fart och ja, vi ser att varken Christiansen, Arnason eller Rasmus Bengtsson hinner med. Och det är inte... Snacka om att det lönar sig att ligga där och störa lite grann. Rosenberg, MFFs första chans. Rosenberg vill ha hörna. Ekrem släpper tillbaka. Tinderholm slår inlägget. Där inne finns Rosenberg. Så kommer skott från Jotun och det blir alldeles öppet där borta. Och det är reducerat! Magnus Wolf Ekrem reducerar för Malmö FF. Han dröjer sig kvar när ett lite misslyckat skott dimper ner hos norrmannen. Och då är det sannoliken match igen. 20:e matchminuten, fjärde målet för säsongen av assistkungen Ekrem. Ett långt inlägg som så ofta så är det andra bollen och där är det Jutun som ligger rätt. Men frågan är om Magnus Wolf Ekrem var på rätt sida. Ranege hindrar han först här. Ja, han gör det! Och han är nära att placera in tredje målet och Lunga försöker sedan hoppa in bollen. Ja, väljer ett lite annorlunda avslut minst sagt och Lunga i andra läget. Men se så nära det att Ranege kan göra tredje målet på det här viset. Ja, starkt av Ranegi, tar sig förbi Arnason här. Tajmar studsen på ett bra sätt. Får så nära den förbi Wieland. Ranegi. Sätter han fart. Släpper den mot Olunga. Olunga springer sig fri igen. Olunga kan avsluta. Han har inte så mycket vinkel kvar när han ska skjuta. Oj, vad han lurar bort MFFs backlinje igen. Han är snabbare än MFFs mittbacken. Ranegi gör det jättebra här, sätter bollen perfekt till Olunga. En bättre bolltouch där på för... ...iväg den här mot Rosenberg. Här kommer inlägget också Rosenberg mot Jeremejeff som faller. Och så är det han som vill ha straff den här gången. Nu då! Straffsituation en gång till, den här gången Jotun. Ingen straff den här gången heller. I den här... Ja, det är ingen straff, men kunde mycket väl ha varit en frispark. Eventuellt frispark, en liten dragning utanför straffområdet. Jotun lyckas med tunneln, så är han förbi. Faller lite för enkelt. Faller för enkelt. Försöker han stå på benen och... Konate. Här inne Rosenberg som lyckas komma högst. Får den där på mål. Hoppsan. Vänta blir det där och själv. Bollen för Rasmus Bengtsson. Ranege stiger på första löpningen. Här kommer Olunga. Kan springa sig fri igen. Skjuter! I mål! Andra målet för kvällen! Michael Olunga!
höjde till allsvenskans 17:e spelomgång innan han gjorde första allsvenska målet, Michael Olunga. Men han har förtroendet från sina tränare. Nu gör han andra målet för kvällen och det 7:e totalt i allsvenskan. Rasmus Bengtsson som slarvar här och tar för lång tid på sig. Vaket av El Kabir, skäl bollen och sen en perfekt passning. Kliniskt avslut. 3-1 Djurgården, Michael Olunga. Det är 7:e målet på de 6 senaste matcherna. Ja, snack om att ta lossnad för Olunga. Som kommer till mer avslutningslägen tycker jag än tidigare. Ja. På distans. Magnus Eriksson, det gick ett sus genom publiken här. Det var väl inte riktigt så när mot Christiansen. Och då är matchen slut. Djurgården besegrar Malmö FF 3-1. Efter 2 mål av Michael Olunga. Yeah.